Jag står här i Örebro i idrottshuset och strax ska Sverige spela Davis Cup-match mot Österrike och jag har fått möjlighet att ställa några frågor till Sveriges Davis Cup-kapten Fredrik Fidde Rosengren. Fidde, om du får bestämma, hur skulle du vilja att svensk tennis ser ut i framtiden? Oj, oj, oj. Det var ingen lätt fråga. Hur många timmar har vi på oss? Jag pratar på det. Ja, du. Alltså, det är så här, tycker jag då, att klubbarbetet, det är där allt startar. Det är där den lilla knatten, pojke som flicka, anmäler sig till tennisskolan. Där är den första kontakten med tennis och den är så viktig att vi är attraktiva, att vi har bra människor i klubbarna som tar hand om våra barn. Vi får inte glömma bort att det är ett fritidsintresse, åtminstone väldigt, väldigt länge innan, eller om det blir allvar sen. Men det är ett fritidsintresse. Det ska vara oerhört roligt att gå till tennishallarna och vara med i tennisskolan. Så att det är jätteviktigt att det läggs ner, att styrelserna i klubbarna lägger stor vikt vid tennisskolan och vilka ledare som har hand om tennisskolan. Så att den fungerar. Så att den är bra och rolig på alla sätt. Det måste vara hög kvalitet på den. Så vi fångar ungarna. Det finns så mycket idag som vi slåss mot. Både andra idrotter och andra saker här i livet som gör att det inte är så självklart att man ska spela tennis. Så att det är jätteviktigt. Och sen finns det naturligtvis oerhört många faktorer senare. Sen att vi är duktiga på att ta hand om dem som vill bli lite bättre och satsa lite mer på sin sport. Vi ska inte glömma bort att varje år så har vi en svensk mästare i alla juniorklasser, 14, 16, 18. Och vi måste bli bättre på att ta hand om dem och låta dem utvecklas i lugn och ro. Vi lever i ett stressat samhälle, vi har dåligt med tålamod. Vi försöker oerhört snabbt att få någon till att bli bra istället för att kanske lugna ner oss lite och ta det lite lugnare. Så att man vill ju att resan uppåt ska vara en sund resa på något sätt. Både för spelaren och för ledaren och för föräldrarna. Det kan bli lite för allvarligt, lite för upphausat, lite för tidigt tycker jag. Strukturerat. Alltså, vi pratar ju så mycket om det här, Peter, med spontanidrotten som har försvunnit och så vidare. Och det är väl vi vuxna som måste ta det ansvaret helt enkelt att lugna ner oss lite. Jag tror vi har en fara i att om vi håller på med för ensidig idrott för tidigt så kommer skadorna lite för tidigt. Och också det här att barn tröttnar ju om det blir för mycket. Vi glömmer ju bort att fan måste ju få, ursäkta nu svår jag. Barn måste ju också få leka någon helg istället för att träna och tävla varje helg i någon idrott. Va? Jag pratar inte bara om tennis utan det är ju i alla idrotter så. Och framförallt, jag menar, när vi var barn då spelade man fotboll på sommaren, hockey, handboll, något annat på vintern. Men idag går ju allting i vartannat. Ja. Alltså lagidrotterna har ju liksom, nu är det sommarträning för hockeyspelare som är 13 år och det är vinterträning för fotbollsspelare som är 9 år. Alltså jag vet ju själv med mina barn och så det är lite överdrivet hur bra det måste bli snabbt på något sätt. Va? Det är min åsikt i alla fall.